Jag har ett café som jag jobbar på. Jag bor i ett rosa hus jämte caféet. Jag har grannar som heter Dannefelt och det är de här två som bor där. Och jag har grannar som heter Dannefelt. Och mina andra vänner bor i Samsons hotell, men den är borta. Där jag bor så finns det ett rött hus och ett stort fågelbad. Ett fint, en stor soptunna och en café som jag jobbar på. Jag glömde säga att jag har designat caféet och uteplatsen. Klart.